Vad kommer det här att innebära om det går igenom? Den här remissen innebär ju det att man tar ju bort ett tekniskt krav som har funnits med hela vägen då, i den här föreskriften angående kravet om att lägsta växeln på fordonet ska medge en maxhastighet av högst 10 km i timmen på 2/3 av motors maxvarvtal. Det kommer att försvinna och istället då så återstår det här med att den konstruktiva hastigheten får vara till max 30 km i timmen. Och då är det ju oberoende då vilka växlar man kan ha kvar där då och begränsa på ett annat vis då. Vad kommer det här liksom att förbättra för de som kör A-traktor nu då? Ja, det kommer ju först och främst att bli så att de här som har monterat på en extra tillsatslåda slipper hålla på med någon teknisk lösning för det. Vilket ofta innebär att man har vibrationer och en massa oljud som man får in i bilen och kanske växellådor som kanske i grunden inte är gjorda för att tåla de höga vridmoment som ska igenom där ut i drivningen och kanske inte håller så länge utan man slipper det utan det kan vara den ordinarie drivlinan som är kvar orörd som så då. Det här har ju gått väldigt, väldigt fort. Har du varit med om att det har tagits upp så här snabbt tidigare? Nej, det här var ett mycket snabbt förlopp. Remissen var känd 12 minuter före vi hade ett möte där de transportstyrelsen skulle säkra att vi också fick en här del av den här då och hinner förbereda oss på att göra ett remissvar då. Och det är ju fler instanser också som de har informerat om det här och det är bland annat då de som håller på med affärsmässig ombyggnation för A-traktorer och polisen och så. Så att allihop skulle ha den kännedomen. Så att vi har fram till den 22 på oss och gett svar på det här då. Det finns ju fortfarande ingenting som säger att det kommer att bli så, men mycket talar för det. Mycket talar för att det kommer att gå igenom det här. Om inte det är så att en man då får någonting som man upptäcker sen kanske står i strid med något annat eller så. Så att det blir förhalat eller att det kanske inte alls går. Men att ett förslag som är lagt, det har väl oftast sin bäring att det kommer att gå igenom. Då kanske det kan bli flyttat i kraftträdandet. Men mycket kommer ju att tala för att det går igenom. Så det är ju viktigt att veta det, att det är inte klart än. Men det är ett förslag lagt så att någonting kommer att hända i närtid här. Vet du om man har snackat någonting om att öka hastigheten också? I alla fall upp till moppebilars hastighet? Nej, inte i dagsläget. Det är ingenting sagt om det. Utan det är ju en definition om en nationell föreskrift det här om traktor. Och vad som är också inryms i körkortsdefinitioner. Så det är på ett annat plan. Men det är okänt det som har pratats om jämförandevis med vad finnarna håller på med. Men där är det okänt också för min del om det är någonting klart och det är nog lite längre upp i frågan om hur det ska kunna godkännas och så. Hur känner du själv inför det här då? Ja, den här förändringen som är här nu, vi har väl egentligen inte haft något problem med den föreskrivna tekniska kravet som har varit här att med lägsta växel, absolut inte. Men vi ser ju förstås att det finns många lösningar man har som inte är av varaktighet och att man har problem att få det där att hålla om man inte har arbetat och gjort det på ett noggrant sätt så att det går sönder och så. Så att vi har väl i sig inga problem med att de inte ska gå max 10 km som det har varit tidigare utan idag har ju de här fordonen ett annat användningsområde än att vara just ett dragfordon. En gård till exempel. De drar ju kanske lättare släp och så. Men och fordonen är ju i sig också motorstarka och så vidare. Så att det funkar och så att det har vi nog inga problem med. Konsekvensutredningen som Transportstyrelsen har gjort berättar att de har under hittills detta år haft cirka 1200 dispensansökningar från kravet om det här med max 10 km i timmen på lägsta växel. Tror du att det är det som ligger bakom att det här har gått så pass fort? Ja, det har ju
säkert en bidragande orsak, därför att det kräver ju resurser från myndighetens sida också att handlägga alla de här ansökningarna.